saknar han bärplucka på bärtur. Uppe i skogen här. Och tänkte att vi skulle köra om vi fann den. Vi får se vem som finner just. Vill du vara här och följa dig eller är du? Nej, jag surrar för att köra. Jag kör mitt eget löp. Här har vi för så vidt gjort funn, men inte av rätt art. Då vet jag att dig har det bra. Här, till vänster för det krysset. Det är personen vi letar efter. Och utan att ha sett varmesignaler först så är det god att se. Ja, jag tog på batteri. Där är dronen, vi må landa här för att vi har lite batteri. Det er Flome, over. 2-1-A, Jøttenland, Tatoen.